talangfull man medverkande här idag är den åländske nationalekonomen och kronikören Isak Boman. Han har på kort tid gjort sig ett namn som författare till avhandlingen Penningmakten, ett medel för frihet eller slaveri, utgiven av Arktos Media. En av bokens viktiga teser är att dagens penningsystem består av skulder som aldrig ens i teorin någonsin kommer att återbetalas. Eftersom de pengar som för närvarande finns i omlopp inte ens räcker till att betala räntorna på dessa skulder. Det låter väl upplyftande. Vi skulle i en potentiell skuldfri värld inte ha några pengar överhuvudtaget. Således och enligt Isak Boman, jag citerar: för att det ska finnas pengar till räntan måste skuldsättningen hela tiden öka i en oändlig spiral som systematiskt gör rika rikare och fattiga fattigare. Nu kommer dock, om ni tyckte att det där lät komplicerat, så kommer faktiskt Isak Boman att huvudsakligen i afton tala om omständigheterna kring tillblivelsen av denna bok. Och jag ber er därför att ni hälsar Isak Boman varmt välkommen till vår sammankomst här i afton. Ärade publik. I augusti publicerade Arktos Penningmakten, ett medel för frihet eller slaveri, som ursprungligen var min magisteravhandling vid Åbo Akademin. Bortom vissa smakprov från innehållet i boken vill jag i mitt anförande idag bjuda på något mer exklusivt för alla som samlats här. Detta genom att berätta om min bakgrund och det personliga sammanhang som penningmakten tillkommit ur. Och även relatera bokens centrala budskap till utmaningar som Sverige, Europa och faktiskt hela världen står inför. 8 år gammal fick jag en tecknad bok om regnskogen till julklapp av min farmor. Det var en bok med många fascinerande bilder på olika växter och djur. På det näst sista uppslaget ställde författaren en fråga. Regnskogen attackeras av en fiende. Vem är det? Svaret fanns på det sista uppslaget, där människor med sina maskiner syntes skövla skogen. Boken gjorde mig något bekymrad och jag började ta reda på mer om skogsskövlingen. Eftersom det här var före internets tidsålder tog jag varje chans jag kunde få att jämföra det gröna bältet kring ekvatorn på gamla kartor med nya kartor för att försöka se hur snabbt avverkningen framskred. Snart kunde jag konstatera att den gick i ett hisnande tempo, vilket gjorde mig ännu mer bekymrad. Förstod inte människorna att all skog förr eller senare skulle försvinna om detta fortsatte? Visst förstod jag också, trots min unga ålder, att det fanns trä och mineraler som människan ville åt. Men jag blev ändå inte riktigt klok på hur man kunde göra det på ett sätt som var så fullständigt hänsynslöst mot naturen. Mitt intresse för ämnet höll i sig, och en dag när jag var ensam i min lågstadieskolas lilla bibliotek hittade jag ännu en bok om regnskogen. Omslaget var beklätt med en pojke i min egen ålder från någon av Amazonas urbefolkningar. Inuti var den full av majestätiska flygbilder över Amazonas ändlösa tropiska vidder. Efter att ha suttit uppslukad av boken en god stund slog det mig att inte bara pojkens hem, utan att all denna magiska natur faktiskt var på väg att försvinna bort från jordens yta. En djup förtvivlan kom över mig, och i den desperation jag kände kunde jag inte hålla tillbaka tårarna. Så småningom lade sig min sorg, men övergick istället till en intensiv ilska. Jag minns att jag knöt näven hårt och lovade mig själv, dyrt och heligt,
att jag skulle göra allt som stod i min makt för att förhindra detta vansinne. Som det barn jag var upptogs mina tankar snart av helt andra saker. Och minnet av det hela återkom inte igen förrän långt senare. Men likväl är jag övertygad om att episoden sådde ett frö som med tiden skulle gro till ett växande engagemang för min omvärld. Snart efter att jag hade börjat 8:an i högstadiet inföll den 11 september 2001. Som så många andra minns jag var jag befann mig och såg flygplanet som körde in i den andra skyskrapan hemma från vardagsrummet. Även om jag, som de flesta andra, inte förstod hela bilden, fångade de dramatiska händelserna min uppmärksamhet och jag läste text-tv så gott som varje dag för att hänga med. Jag tyckte i ett tidigt skede att den amerikanska regeringens nya mantra, kriget mot terrorn, var något underlig. Osama bin Laden presenterades som huvudfienden, men samtidigt var man noga med att påpeka att vem som helst, var som helst, när som helst kunde vara terrorist. Det var något som vred sig i magen av den så kallade Patriot Act som Bush-regimen införde med just detta resonemang som grund. Samtidigt som man pratade om att skydda Amerikas och världens frihet avvecklade man människors privatliv. Det var något som inte stämde. Men underligast av allt tyckte jag det var att vuxenvärlden inte verkade bry sig nämnvärt om det som pågick. Det var väl klart att fria länder som USA och den övriga västvärlden inte skulle införa något storebrorsamhälle. Sånt höll man ju på med bara i gamla kommuniststater. Jag kände mig mycket sviken av att de vuxna inte ville se det som pågick framför deras ögon precis lika mycket som det pågick framför mina. Om någon ens var villig att erkänna att ett sådant samhälle höll på att ta form, vilket var mycket ovanligt att någon gjorde, var det ändå ingenting att oroa sig om man inte hade något att dölja. De vuxnas beteende gjorde mig oerhört konfunderad och jag fick en växande känsla av att jag skulle bli tvungen att göra något själv. Frågan var, vad? I slutet av min högstadietid arrangerade Ålands dåvarande regering ett val för att utse ett så kallat ungdomsråd. Rådets tillsättande var ett svar på det låga samhällsintresset bland ungdomar och skulle fungera som ett organ till regeringen i frågor som berörde unga. Min högstadieskola arrangerade val för att utse 2 representanter och jag blev framröstad som en av dem. Kort efter att rådet hade tillsatts blev jag vald till ordförande, vilket jag också förblev under så gott som hela gymnasietiden. I frånvaron av aktiva ungdomspartier ledde det i praktiken till att jag blev ungdomarnas röst på Åland och blev kontaktad av lokal media så snart de ville ha ett ungdomsperspektiv på någon aktuell fråga. Med den allmänna bristen på ungdomar inom politiken var det flera partier som ryckte i mig och jag började fundera på var jag stod ideologiskt. Var jag röd, blå eller kanske grön? Jag tyckte det var svårt att välja eftersom det kändes som att alla partier saknade något. Något som jag sökte efter utan att exakt kunna sätta fingret på vad. I en tid före identitetspolitikens genomslag på Åland tyckte jag man mest pratade om ekonomi. Hur skulle man skapa fler jobb? Hur skulle man få mer tillväxt? Vem skulle få bidrag och vilka skulle inte få bidrag? Min slutsats blev att det var helt nödvändigt att studera ekonomi om jag ville förstå samhället och också var jag själv stod politiskt.
inledde jag mina studier vid Åbo Akademi och valde nationalekonomi som huvudämne. Vid sidan av detta försökte jag så gott jag kunde att på olika sätt skaffa kompletterande erfarenheter och kunskaper. För att lära mig mer om den politiska arenan engagerade jag mig i Svenska Folkpartiets ungdomsgrupp, Svensk ungdom, och senare även som partisekreterare för det åländska partiet Ålands framtid. För att vidga mina kulturella vyer tillbringade jag 1,5 läsår med att studera ryska i Ukraina och Ryssland. Och jag fick också förmånen att lära från olika arbeten, bland annat under ett sabbatsår om miljöfrågor och hållbar utveckling på Agenda 21. Parallellt med de sista åren av mina studier arbetade jag i backoffice på Ålandsbanken, vilket gav en värdefull inblick i finanssektorn. För mig själv lade jag ett större pussel där bitarna efterhand började falla på plats. Det akademiska klimatet i Åbo var förhållandevis öppet, vilket gav goda förutsättningar att göra något meningsfullt av mitt slutarbete. I förhoppningen att också andra skulle kunna ha nytta av det satte jag ner min själ i ett projekt att försöka skriva något av värde. Resultatet blev Penningmakten, som stod klar våren 2015. Om inte förr så kunde jag i samband med Penningmaktens färdigställande nu definitivt se hur den hänsynslösa exploateringen av naturen, framväxten av det totalitära övervakningssamhället och den ytliga politiken alla hängde samman. Västvärldens maktstrukturer påminner delvis om Sovjetunionens, men istället för en politisk nomenklatura i Kreml som styrde med våldet som grundkapital var det en ekonomisk härskarklass på Wall Street som dirigerade samhällsutvecklingen och opinionen med penningmakten som styrmedel. Samtidigt kunde jag också konstatera att detta egentligen inte var någon nyhet. Detta att döma till exempel av USAs president Franklin D. Roosevelt, hans ord 1933 i ett brev till sin överste Edward Mandell House, som finns bevarat i hans memoarer, där han skriver följande: Den verkliga sanningen i frågan är, som både du och jag vet, att ett finansiellt element i de större centren har ägt regeringen ända sedan Andrew Jacksons dagar, och då är inget undantag med Woodrow Wilsons regering. Landet genomgår ett upprepande av Jacksons kamp med Bank of the United States, bara i en långt större och bredare skala. I själva verket var det uppenbart att denna kapitalistiska maktstruktur i många avseenden var mer effektiv än en kommunistisk, eftersom den, till skillnad från Sovjet, var ett samhällsskick där det inte var lika lätt att spåra vem som hade makten. Makten kunde därför utövas från skuggorna och under demokratisk täckmantel mer trovärdigt föra ut propaganda och driva igenom en agenda. Jag lärde mig känna en namn som stack ut mer än andra inom finansmaktens högre lager, så som till exempel George Soros, för att nämna en arketypisk gestalt. Liknande gestalters handlingar och uttalanden gjorde det tydligt vart de strävade: till ett globaliserat slavsamhälle av rotlösa och svaga människor, med mammon och hans övervakande vasallstater som herrar. Det var ett smärtsamt konstaterande att göra. Men samtidigt fanns det också en frid i att nu kunna se det större dramat som utspelade sig. Dock var det uppenbart att andra inte gjorde det. Och det jag kände sammanfattades bra av Henry Fords följande ord, som finns bevarat i hans memoarer. Folket måste få hjälp med att tänka på pengar på ett naturligt sätt. De måste få berättat för sig vad det är, vad som gör det till pengar och vilka det nuvarande systemets möjliga tricks är
som gör att ett fåtal kan kontrollera nationer och folk. Med dessa ord i ryggen började det ta steg för att göra informationen mer tillgänglig för allmänheten. Jag laddade upp avhandlingen på nätet och den fick viss uppmärksamhet. Bland annat med en artikel i Nya Dagbladet som dessutom erbjöd mig att skriva krönikor. Ett erbjudande jag sedermera tackade ja till. Med tanke på de inledande reaktionerna slog det mig att det kanske kunde finnas intresse av att publicera den som bok. Risken var samtidigt att konventionella förlag skulle upphöra med utgivningen om man utsattes för påtryckningar. Därför var det helt nödvändigt att det i så fall blev ett förlag som skulle stå starkt mot eventuella kontroverser. Åland är ett litet samhälle där alla känner alla. Och i det lokala blev vissa förundrade över att jag valde att publicera Penningmakten på Arctos. I lokal media togs det upp att det av George Soros sponsrade, kan man tillägga, Expo, kallat förlaget för både det ena och det andra, och man gjorde en insats för att associera mig till omoralisk extremism i samband med lanseringen av boken. Personligen såg jag det som ett naturligt steg att ta chansen att publicera boken på ett världsledande förlag vad gäller modernitetskritik och som också, precis som Identitär idé, är en del av en större och framväxande kultur. En kultur som motverkar den verkliga extremismen, den maktfullkomliga globalismen som med penningmakten som bas exploaterar människan och naturen. En del i den globalistiska propagandan är att presentera sin agenda i humanismens förtecken. Ett talande exempel på vad denna humanism åsyftar är Sveriges före detta statsminister och nuvarande medarbetaren till Bank of America, Fredrik Reinfeldt. I Almedalen 2012 berättade Reinfeldt att man precis som USA stött syriska rebeller med svenska skattemiljoner. Samma mestadels islamistiska grupperingar som efterhand utvecklades till Islamiska staten. I Almedalen 2 år senare, 2014, deklarerade samme Reinfeldt att Sverige nu var en humanitär stormakt och vädjade till det svenska folket att öppna sina hjärtan för det kaos som han själv bidragit till att skapa, till de som nu befann sig på flykt. Reinfeldts beteende är helt och hållet logiskt eftersom han inte är lojal till Sverige eller för den delen till mänskligheten, utan till sina globalistiska herrar, inklusive det projekt som fortfarande är det mest kontroversiella och även det mest akuta att påtala. Nämligen det att man i kraft av hela sin samlade maktapparat driver på ett demografiskt folkmord i västvärlden. Det stigma som skapats kring europeiska folkgruppers biokulturella integritet är inte naturlig. Den är ett resultat av psykologisk krigsföring där välvillig empati att hjälpa utsatta människor utnyttjas som ett vapen tillsammans med politisk korrekthet för att radera ut deras arv från historien. Mot den bakgrunden är det inte bara rättfärdigt att göra motstånd för att vända detta skeende. Snarare är det en moralisk plikt inför efterkommande generationer såväl som inför våra förfäder. Europa är idag utsatt för ett enormt tryck och hennes förkämpar för ett ännu större. Priset att betala för att ge sitt bidrag till denna strävan är ofta dyrt, i form av social stigmatisering och förlorade karriärsmöjligheter som följd.
För mig, liksom för så många andra i ett forum som detta, är samtidigt alternativet att inte göra något omöjligt att leva med. Likt kol som utsätts för ett tillräckligt högt tryck så småningom omvandlas till diamant, måste samma omvandling bli en del av vårt öde. I den aska som följer i spåren av den destruktiva dagordning som drivs växer redan nu fröet till en ny civilisation till sig. Det är ett frö som slagit i underjordens mörker och strävar upp mot ljuset, innerligt förvissat om att förr eller senare bryta markytan och slå ut i sin fulla prakt. Nya alternativ till den etablerade världsordningens strukturer har vuxit fram på många fronter, i synnerhet när det gäller informationskanaler. På sikt är det viktigt att även ett nytt penningsystem skapas, ett som tjänar människan istället för att människan tjänar systemet. Kryptovalutan Bitcoin är ett exempel och ett bevis på att det finns en framkomlig väg också på penningområdet. Även om min personliga bedömning är att just Bitcoins design inte är ändamålsenlig för de behov en ny valuta måste kunna fylla. Ett särskilt kapitel i penningmakten är tillägnat alternativa penningsystem och jag uppmuntrar var och en att fördjupa sig i detta tema för att på sikt kunna utveckla en värdig efterträdare till Bitcoin som en del av den nya civilisationens infrastruktur. Avslutningsvis vill jag, precis som i avslutningen av penningmakten, citera den engelska ekonomen Frederick Sobey. Hans ord från 1934 är fortfarande lika aktuella i en värld som, än så länge, fortsättningsvis domineras av korrupta strukturer med penningmakten som bas. Låt oss inte förslava människor så att bedragare kan härska, utan ta tillbaka vår suveräna makt över pengar så att människor kan vara fria.